Det är fett alltså, det är Star Wars. Au! Ajajajaj! Bobby! Au, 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 au! Ja, det här var den här framkallade jäveln. Då lät han såhär. Svälja mig själv. Svälja min själ. Svälja mig själv. Svälja min egen sats. Propositionen. Åh, Alfa. Åh, det var inte annars smaka på sin egen dick. Du bara vände om hans dick och tryckte in den i flammen. Ga, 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 ga. Svälja din egen sats. Jag ser ut som Uncle Gubbs idag precis. Uncle Gubbs. Gubb, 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 gubb. Fuck, jag kom inte dit. Jag var tvungen att dra min. Vad är detta? Vad är detta? Det är warp, warp, warp. Oh shit. Det är teleportering. Ah! Teleportation. Ta in hjulet, Alfa. Akiani, Akiani! Jag ser inte att de... Vad är det? Akia, Akia! Akiani, Akiani, Habibi! Nej! Fiskar, du är inte expert på att spränga folk med sin jävla bröstkorg. Akia! Jo, det var nära man flög in i huset. Var är jag, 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 var är jag? Lines! Åh, oh, vad mysig! Vad är detta för jävla glajer? Detta är en glajer. Hej, hej, hej! Åh! Idiot! Jävlar! Varför gör du sådär? Varför flyger du inte bara? Det där var ingen glajer som... Ja, det var roligt, det var roligt! Mongo! Hallå! Det är bara för att du vet om att du inte kan vinna. Shit, vad det blir smalt här, grabbar. Ja, man måste tilta den lite, kanske. Ja, det där är som Portal 3. Du är min mest idiotiska kompis, Theo, av alla. Ja, men vi har roligt. Det är väl nej, det har vi inte. Ta det som en komplimang. Komplarmang. Ja, det är lite skojigt, men... No. NEJ! Synd! Theo, jävla nolla! Uff! Det är killen. Woop! Jag börjar lyfta här. Börjar lite skojigt lyfta. Lyftelse? I helvete. Stick, sa jag! Är det här där som är först nu, alltså? Den? Vad farligt. Bytte du riktigt bra, men han kom rätt sen. Oh! Han rör ut det. Vad fan tror du ej? Vadå, det var Albert som hade du. Jo, vem är det jag har på min röv? Ja, det är jag. Ja, det är här där vi är insprid. Like. Like. Dislike. Ja, det är släkt direkt. Balla like direkt. Vi ses, Danny. Minus direkt. Nej, glömde inte jag i alla fall. Nej, jag bara skojar. Klockan. Lägg av. Yeah, I'm going down the boat right away. Ah, men så är inte vi har gjort det. Inte jag. Inte till. Alla. Bara allt. Alla inom sån citationstecken. Vad kan ni med det? Situationstecken. Jag kan köra vattnet redan. Hej! Det var smalt till. Och vilka jävla bana. Smalt. Det är fett alltså. Det är Star Wars. Au! Ajajajaj! Bobby! Au! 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 Bobby här. Jag bara visar vem som bestämmer. Bida han i bihålorna. Bida han i röven nu. Kom hit med din svide kugel. Ska jag bida Johan? Mitt plan brinner. Jag kommer att störta dem, vet du vad? Meridiel! Du tacklar mig, Lisko!
Daniel, varför kan du inte sprängas? Vad är det frågan om? Ja, det är bara vingen som ryker. Allvarligt, fucking. Fan, vilka tåliga plan det här var. Det är riktigt roligt ju. Oj, oh, ja! Åkte du i vattnet? Nej, jag klarar mig. Hebbe! Hej, är du med? Hebbe! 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 Oh! Aj, aj, aj! No! Aj, yeah! Fuck! Hebbe! Hebbe, vinner! Nej, jag sist! Oh, du glider, Mary. Är du klar? Åh, oh, det skulle jag också göra. Hamna lite för högt då. Alla gör! Jävlar! Precis, det kom in i hålan där. Upp! Oh, oh, fuck you, fisk. Vad fan gör du, fisk? Låg där upp och ner. Låg där och dallra på marken. Aj, du! Ja, ah, men så tacklar du ner mig. Din. Det var bara, så här bara. Går upp i rök. Ja. Jag får rätt potatiskanonen. Ja, nästan på. Eller den. Kom, efter släppningarna. Efterlämningar. Efterbörd. Oh! Fan är det där? Jag stegade på boosten. Det gjorde också det. Det var boink. Boinke boink. Det är Lisko och boinkelse. Kiss, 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 kiss. Fuck you! Varför fick man inte någon slipstream? Det här, vilken fattig målgång. Jävla diktat. Generalen! Här kommer han, generalen! Eww! Fuck you, Bobby! Oj, till jävla vad du tog honom. Oh, jävlar! Oj! Ja, det här är det. Det är Lisko intro till Star Wars. Titta bort på Angolexi. Titta bort på Angolexi. Hej, generali. Wow! Wow! Vaj! Axeltackling. Vakteltackling. Oj! Jävlar! Har vi kärringen i? Men är det bara motorcykel? Uh-oh. Men han går alla. Wow! Drifting! Driftkungen! Hur är det sån hoppebil här? Hoppebil? Va? What the fuck? Här är gött! Här är gött! Eva, hur är det? Så riktig Angola med. Fan! Vad fan var det, Theo? Jävla röd hål. Röd hål? Särskrivet rövhål. Jävla flyg, Tim. Jag skulle tro att du hoppa ut därifrån. Det gick ut en djup av dag. Nej, det gick ut en pipersväng, som man sa. Vem missar? Oh. Jävlar vilken action. Blev det okul? Du satt där inne och bara... Ja, nästan på. Hey! Vad fan händer? Driva bara dyk rakt ner när ni ska få vattenfordon. För då bara... Är man ner på botten och vänder? Ja. Oh! Vad är detta för jävla tunnel jag blev helt öjlig? Nej, det är precis som kärlekstunneln på Tivoli. Ej! Jag blev med en jävla dumper. Dumper? Nej, inte för jag. Dumper? Nej, bara långsamt. Vad fan är det? Nej, Danny, vad fan blev din fart då? Sorry då. Ja. Ska vi cykla? Cykla snabbare, din jävla fobar. Du måste trampa dig. Kolla generalen nu. Fan, ska vi tillbaka nu? Va? Vad fan? Ta farten, jävel! Kolla!
man får trycka. Trycka som en jävla shawarma king. För jag tryckte på gasen på högerknappen. Det tog upp allt. Nej, det sjuka nu är att man kan möta på lastbilar här. Det gäller att byta fil. Nej! Nej! Så jävla lite röv min karaktär har. Det ser ut exakt som det där i verkligheten. Med den hatten alltså. Tuttare, tuttare. Men kolla Habba! Varför min jävla kärring inte kan cykla? Vilken fattig målgång! Nej, det var ändå bra alltså. Hej då Theo! Fuck det. Så dåligt att vara på cykla. Kan du inte cykla heller? Nej, jag kan inte det. Samma skit. Texas Instruments. Nej, det är bara till att likea, va? Prenumerera på kanalen, kolla beskrivningen, där har vi Theos LinkedIn och så vidare. Sätt igång notifikationer. Ja, där nere vid prenumerera-knappen och sånt. Slå igång, eller? Slå igång, så att säga.